Lena Andersen, til lukke vi hører nå. Tusen takk for det. Hva sier man i en slukkerstøve? Ja, man bara tacksammer och glädjer och ja, det är läckert förnämmelse. Den obligatoriska, du räknar vid du? Nej, slett jag behöver inte och det här kom som en överraskelse. Så ja, jag vill ha glädje. Och det är självant en flöva som du är väl nögt vid. Mamma kan gå ut fra och hon kommer till tops självant. Så här till är det så den bästa chatter. Vad häller du själv? Jag håller som artist häller man alltid att det första man har gjort är alltid det bästa än kanske det första man har gjort. Men jag följer att Let Your Scars Dance är ett dokumentär henna vägen så jag har något bättre att göra. Så När kommer det nästan? Jag har inte sett dato eller något än men jag har nog material gossir. Ja. Och Niklas, du har producerat som vi känner för? Ja, jag producerar Oliver Östen co-producerar och producerar några lån så. Och musiker vi har aldrig vi klarar att tacka dem. Men det är väldigt viktigt att det ska jag ge till flow nu. Och det är dåligt att och få vi känning vi först så tal det lov brukar jag wow. Så det är här så ska man bara sälja sig fri. Och Tessola ser en flöve färden och hon kom till topp så är man längsan färden i halt vi åker andra. Kvar är det på nu att det kommer till nytt för att det så ju. Ja, så vi ska scrolla, Lena scrolla och vi ska samman. Vi rör finna till hur vi skulle det vara en arbetsvis flow i stanna och ta det knäcka av Orsko och livespelningar men vi hoppas vi får chansen att börja på nytt flow och komma till 2008. Så när det var ett som ofta sagt långt matlar. Och tid som man säger uppehålla det nu förrjun point nu till flytta synter att och fram skilja länder. Ja, vi tar över också så gårnarsliv så snä. Och ja, vi vill några mannar här och arbeta. Så det är allt showa vad ska man säga arbete och samstarv på här förrjun och ärastan. Ja, jag hade en så jag gott att skriva för er. Så producerar man ärastan. Inte nödvändigtvis. Alltså vi tar just nekvar sista platen just för ju onkelting gör det sen. Danmark, England och USA. Så det sista planen var ölja. Men hon var börja för ju i utvarp någon har spelat in så Jack Sax studio. Så. Ja, till och till och gå ett nå. Tack för det.